Tjena, tjena gott folk och välkommen till en ny video. Som ni såg så igår så har vi startat en ny kanal som heter Kimsabo. En roligt namn, men ändå ganska så praktiskt. Och bli med, ja. Och på den kanalen så kör vi bara gaming. Och den är på väg upp videos just nu på den kanalen. Så att kolla in länken nedan till den kanalen och följ mig där. Så är ni med mig på den kanalen också. Där kör vi inte några sådana här videor som vi kommer göra här nu. Jag kommer inte spela så mycket på den här kanalen längre. På grund av att jag tror inte att det är inte rätt målgrupp här i den här kanalen. Men ni kommer få vara med i en del. Jag kommer spela in lite. Alltså en lite spel här också. Ibland. För det kanske blir kanske en helg, kanske en månad någonting, så kör vi lite gaming. För att köra lite variation på kanalen. Men nu så ska vi köra lite mer. Vi ska komma tillbaka till det här med reaktionsvideos och sånt. Så liksom vi ska köra sånt. Och även vi ska kolla på olika, ja, olika snuttar. På saker och ting. Och men jag behöver också kommentarer nedan. Alltså vad ni vill se på kanalen. Om det blir något speciellt ni vill se på en kanal eller någonting, så kommentera det nedan, så vore jag grymt tacksam. Det är sjukt kul att se liksom att folk liksom ändå engagerar sig. Och ja, det är liksom, det är kul ändå liksom, även att man inte får så jäkla mycket ändå, men man har ju växt till 76 på prenumeranter nu, så att liksom det går uppåt i alla fall. Och det är jag också glad för. Ut och gå med lilla roven idag, han är nosa lite gräs där. Jag hade ju en golden retriever för, hade jag ju, och den var ju, han blev 11 år. Men han blev faktiskt förgiftad av glykol. Det var några grannar som störde sig rätt mycket på honom, verkar som. Jag vet inte vad man gjort i huvud taget, för att Rambo, han var världens snällaste hund. Så de har hällt ut glykol på gräsmattan och liknande. Jag vet inte om det var syftet av att döda honom, det vet jag inte. Men han dog av det i alla fall, han blev förgiftad. Han blev ju dålig till kvällen där, sen gick han ju bort den 19 december tror jag det var. Kommer inte ihåg, gick datum 06:05 någonstans där. Gick han bort, lilla roven. Eller lilla, han var väldigt stor för van golden. Men, ja. Så att mitt sätt att ha hundar igen, det är att ut och gå med andras hundar. Så jag kan ta hundar där ikväll. Jag har ju, bor bara en liten äcka, så det är inte speciellt anpassat för att ha en hund. Men man får närhet med djuren i vilket fall. Genom att göra så här. Men ja, men skulle ni vilja prenumerera på min andra kanal där, så följ länken i beskrivningen och prenumerera gärna. För det vore sjukt kul att få lite fler folk där. Jag har 12 prenumeranter sedan igår, så jag har fått 12 stycken på en dag. Det tycker jag är rätt så bra ändå. Men jag önskar att få 12 till idag i alla fall, så att vi får typ 24 prenumeranter idag. Så hjälp mig med det gärna, så vore ni guld. Så hörs vi i nästa video. Tack för mig, hejdå.